måste fråga en grej innan vi börjar. Är det en riktad mikrofon eller en rundupptagande? Ja, vi är på mitt snickeri där jag också har replokal och där jag bodde under 2 månader när jag inte hade någonstans att bo och där jag började skriva min skiva, mitt andra album, Mörka Scener. Och nu är det releasefest för skivan, så hoppas allt ska gå bra bara. Snart kommer tiden börja banka på min dörr och sälja massa sång. Nya plattan bygger helt och hållet på Andreas egna visioner av att göra en platta så som hans stora idoler spelade in skivor på 60-70-talet. Det vill säga att skriva skivan först, repa in den och sen spela in den live i en studio. Och då gjorde man det i den berömda Abbey Road-studion. Han är en fantastisk låtskrivare och han har en jävligt fin röst. Väldigt säregen röst, men väldigt fin, väldigt vacker. Och det är känslosam musik och jag gillar känslosam musik. Jag tycker blandningen här med olika konstnärer som gör möbler, gitarrer, jättekul. Alltså, det andas kreativitet. Det är grymt kul att vara här. Det är kanske en av de fetaste replokalerna. Han har sin verkstad borta. Luna, Luna, Luna. Snart kommer tiden börja banka på min dörr och sälja massa saker. Jag måste vara stark och ha kontroll. Jag måste vara säker. För vad kommer hända när jag dör med alla mina saker? Tack så mycket! Woho! Det var singen. Jag ska bara sätta mig ner en liten stund. Sen ska jag gå ut och prata med mer folk. Det är så mycket folk här som inte jag har sett på 2 år. Typ. Jag har ju gjort skivan. Liksom. Jag har stängt inne mig liksom, i 2 år. Typ. Så jag ska ut och träffa alla dem och lyssna på deras livshistorier.